Vad sa de? Ja, det lär inte bli en lätt månad så mycket kan jag säga, Bill. Vi har 700 på konto, 14 000 i utgifter. Fy satan. Hörru du, jag tror du ska ta det lite lugnt med den där mackan. Vadå? Ja, vadå? Billy, du för fan började se ut som morsan gjorde när hon var i 18:e månaden. Magen står ju rakt ut och det är två små jävla chipstuttar som petar ut där. Första vi kan göra för att få ordning på ekonomin är väl att dra in på din smörkonsumtion.